Damlandslaget är på plats på VM-lägret på den spanska Kanarien Fuerteventura och genomförde på förmiddagen idag den första träningen. VM-truppen består av 9 debutanter, så hur tankarna går inför mästerskapet skiljer sig. Karlstads Adina Augustsson är här för första gången medan Ixus Isaridfjäll gör sin tredje vistelse på ön. Nej, men det är verkligen skönt att få komma iväg till värmen så här och få vara tillsammans en vecka innan och stärka gruppen och träna tillsammans. Så är det verkligen lyxigt att få åka iväg så här. Hur var första träningen då? Ja, kvaliteten var väl kanske inte den bästa den första träningen, men det blev bättre och bättre ju längre träningen gick och förhoppningsvis lite bättre eftermiddag. Ja, men det är såklart kul. Det är jättebra förutsättningar för att vi ska vara som bäst liksom. Och det gäller väl att man tar tillfället och återhämtar sig också. På träningen blev det en hel del olika skottövningar. Inför passet hade truppen tittat på videor från matcher och sett var de tar avsluten. Små detaljer som blir viktiga till VM. Självklart jätteviktigt att ha bra avslut. Det gäller ju att vara effektiv när man får sina lägen, att vi sätter dem. Så jätteviktigt att träna på, så är det en nyckel.